Ja, hej och välkommen till Blåljus Östergötland. Vid tre olika tillfällen så lyckades tjuvar stjäla kassan från tre olika McDonald's-restauranger i Norrköping. Och det här hände under loppet av bara några veckor. Men gärningsmännen hamnade på film och nu hoppas polisen på hjälp från blåljustittare. Klockan är 2 på natten, måndag den 10 september, när två maskerade gärningsmän dyker upp utanför den obemannade drive-in-luckan på McDonald's på Apelgatan i Norrköping. Den ene bryter upp luckan med ett verktyg och sträcker sig in och börjar sedan roffa åt sig pengar ur kassalådan. Den andra gärningsmannen håller vakt utanför och tar emot brytverktyget som slängs åt honom. Tjuven i luckan lyckas också få tag i en så kallad dropbox innehållande kontanter som står placerad under kassan. Det här är den senaste av tre stölder som drabbat McDonald's i Norrköping på några få veckor under september. Både restaurangen på Maxi-området och den i Hageby får oväntat besök och tillvägagångssättet är detsamma vid alla tre tillfällena. Känner du igen männen på bilderna eller har du andra tips som kan hjälpa polisen vidare i utredningen? Ring 114 14.